Hej. Idag ska jag inte prata om en bok. Jag ska lära er, jag ska visa er hur present funkar till. Hur det funkar, vad man ska göra för att kanske till exempel den här frågan 65% av 321. Och jag har, det var väldigt länge sedan jag gjorde en video om matematik. Så nu vill jag göra så att jag, nu ska ni få lära er någonting nytt om ni inte har lärt er presenten. Så jag ska börja, jag ska visa er. Jag kommer börja med den högst upp, 65% av 321. Det man ska göra, det är ju det sättet jag gör, är att jag skriver 321. Kan du gå minus? 321. Jag kan skriva här 321 gånger 65. Men det finns ju som i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 och 9 så finns det 0, 1 och sen 0, 2, 0, 3. I det här läget så ska vi skriva under 65, inte under, bredvid 65. 0,65. Fattar du? Så 0,65 ska vi skriva och nu gör vi bara gånger som jag brukar. Behöver jag visa hur jag gör gånger eller inte? Ska jag göra det? Ja, du ska hitta hur mycket är 65% av 321. Okej då. 5 gånger 1, 5. 5 gånger 2 är 10. Vi skriver en nolla här, lägger en etta här. 5 gånger 3, 15 plus 1, 16. Nu går vi ett steg neråt. 6 gånger 1, 6. 6 gånger 2 är 12. Och sen skriver vi en etta där och jag brukar göra så där. 6 gånger 3, 18 plus 1, 19. Så vi skriver 19. Så. Och sen, nu gör vi bara plus 5. 5 plus 0 blir 5. 6 plus 0 blir 6. 2 plus 6 blir 8. 1 plus 9 blir 10. Vi skriver det nolla. Lägger ett etta ovanför där och sen 2. Så nu, ni vet väl här, då var det ju, det här är inte med. Det här var inte med. Det här, 0,65. Vi räknar 1, 2, hur många där åt så här, det här hållet innan, så åt höger, min höger åt komman. Så då 1, 2, då räknar vi 1, 2 och så skriver vi en komma där. Så svaret på den här frågan var 208,65. Och lite konstigt med att det här var 65. Men nu ska vi gå till den här 42 av 175. Vi gör samma sak. Jag skriver här. Jag behöver backa lite så här för att det ska bli rätt. Nej, det där var fel. 175 gånger 0,42. 2 gånger 5, 10. 2 gånger 7, 14, 15. 2 gånger 1, 2. För att 2 är 1 tvåa och 2 ettor, det blir 2 ju. Så 2. Nu går vi till 4. Vad gånger du? Du har en etta. Ja! Så det var 3 egentligen. Jag glömde att skriva en etta där. 4 gånger 5, 20. Så vi skriver en nolla och sen skriver vi en tvåa här. 4 gånger 7, det blir... Så 14 plus 14, det blir 28. Så 28 plus 2, 30. Så då skriver vi en till nolla där och skriver en 3 där. Så 4 gånger 1, 4, men plus 3, det blir 7. Så 7. Vad i hela? Nu
nu ska jag räkna matte. No, nu ska jag fortsätta. Hoppas inte ljudet kommer igen. Stäng av ljudet, pappa. Så 0 plus 0 blir 0. 5 plus 0 blir 5. 3 plus 0 blir 3. Och 7 plus 0 blir 7. Och sen gör vi som vi gjorde förut. 1, 2, 1, 2. Så 73,50. Väldigt nära med 75. Men nu, kommer du ihåg när jag berättade om för några minuter sedan om 01? Nu ska vi göra så att nu är det ju 6. Så no, här kan jag skriva 0,06 blir det. Nu ska jag skriva 546. Jag vill bara visa er här. Och sen blir det här också nästan likadant, men jag ska visa hur. Jag får gå neråt för att skriva där i. Vad var det? 546 gånger 0,06. Nu står jag upp snabbt. För 0 är 0, allting blir 0. 0 gånger 0 gånger 1 0 0 gånger. Ja. Så då vi använder bara 6 för att göra matte, för att göra gånger. 6 gånger 6 36. Så vi skriver en 6 här och en 3. Om jag berättat det här på gången, jag vill repetera vad jag sa. När man skriver tiotalet som man ska spara. Entalet skriver man under. Så, 6 gånger 4 är 24 plus 3 27. 6 gånger 5 30 plus 2 blir 32. Och sen gör vi likadant. Men nu finns det ju 06, så det är 2. Vi ska räkna 1, 2. Så svaret för det här blev 32,76. Nu har vi ju 3,2. Så då skriver vi så här. 0,032. Så det finns ingen komma mellan 3:an och 2:an. Så det blir typ som 32, men samtidigt inte 32. Nu ska vi lösa. Jag får ducka igen. Ska jag skriva här? Mm. Okej då. 654 gånger 0,033 och 2. Så 2 gånger 4, 8. 2 gånger 5, 10, så skriver vi det här uppe. 2 gånger 6, 12, plus 1, 13. Och sen 3 gånger 4, 12. Och sen 3 gånger 5, 15, plus 1, 16. Och sen blir det 3 gånger 6. Det blir 18 plus 1, 19. Och nu gör vi bara plus. 8 plus 0, 8. 0 plus 2 blir 2. 3 plus 6 blir 9. 9 plus 0 blir 0. Nej, 9 plus 1. Jaha, 9 plus 1. Förlåt. 9 plus 1 blir 10. Och sen skriver vi 1 här uppe på 1:an. Och sen 2. Så, men nu var det ju 3. 1, 2, 3. Så vi räknar 1, 2, 3. Svaret för den sista frågan var 20,928. Och gud vad mycket jag fick skriva i den här videon. Men det var allt för den här videon om present. Och present är faktiskt roligt. Det är ganska lätt, men lite svårt med gången. Vi ses i en annan video, i en bok eller en mattefilm. Och hej då!